skal vi spille golf, og det går til så här. Nej, du ska inte sitta i den. Absolut inte. Du ska slå på den. Jag kan ju visa liksom så här bara. Man ska slå på den. Går emot så slår man till den. Och så ska den ner i det där hålet. Och så vänta. Får jag vara sist då? Vänta. Och så. Jag skiter på en, vi kör bara för så skulle va. Jo. Det tycker jag är bra. Ja, jag inte, om vi visar nu så är det sämt. Ja, håll käften. Inga sånt ordspråk nu. Inga såna ord. Ja, spelar du inne? Ja. Det är självklart. Ja, titta. Åh. Oh. Ja, men för vad jag kommer missa. Ja, jag tänkte precis säga det. Jag har kört det här förut, de första är ju ganska enkla. Det kommer mycket jobbigare sen. Mm. Än så länge har vi allihopa fått 1-1. Men gud vad den låter fastna på huvudet. I can't stop it. Åh, jag tror du fick i den va? Nej. Ja, den kommer tillbaka nu. Den fastnade på kanten. Ja, jag säger att det blir jobbigt. Jag ska bara ställa mig och titta så ser jag vad jag inte gör. Ah, så är den över. Var inte för hårt nu. Nej, jag räknar ut hur man ska göra. Det här fick jag hål 1. Åh ja. Sådär. Då kan ju Henke Linke, Henke den andra spela. Ja. Jag har inte flyttat på det. Ja, det är fusk. Du får inte gå framför bollen när den han inte slagit iväg. Ja, ah, titta! Åh, oh, hörra! Vi ser om jag lyckas igen. Jag har gjort det här en gång. Kom igen. Ja då. Ja, jag sa ju det. Min fastnade den grejen. Ja, men det kommer lugnt, Jonte. Det kommer mycket svårare bana. En bana har, så måste man slå rätt varenda gång på för att kunna klara. Den är skitstörande. Vad är det här då? Ja, då ska du upp där. Följer vi efter, jag följer, måste följa efter för att se vad han gör. Den egentligen ska vi kunna titta i början hur det ser ut, för vissa av dem kanske man vet hur de ser ut. De här är ju... Ja. Där börjar den gå sönder. Gick den sönder innan? Nej. Man kan inte i. Jag vågar inte hoppa ner för kommer inte jag komma upp ju. Nej. Vart? Där gick han in. Vi kommer. Ja, jag står där nere och väntar. Ja, nu får jag inte spela. Jag är sist då. Eller spelar vi. Är inte jag får en body så jag kan spela också samtidigt? Ja, det skulle ju vara något. Oj, jag kan inte vara vägen. Vad dåligt den står. Jag flyttar på mig så. Säg till bara om jag står i vägen. Jo, jag tänkte om det skulle gå ändå. Åh, vänta, vänta. Hoppa inte ner för att se om den går i. Japp! Yes. Då kan du få se hur jag spelar. Jo. Och så här tror jag vi... Jag tror vi får ganska lika på den här. Jo. Doing. Inga problem. Kompis, inga problem. Det är bara liksom slå, den är inte jättesvårt det här hålet. Nej. Man behöver inte tänka så mycket. Jäkla tur för min del. Ja, gick det i? Yes. Ska man opponera? Ja. Ja, för man ska komma vidare. Här har vi mynt. Mynt! Mitt mynt! Jag vill också ha mynt. Och den här. Ja, men vi vill börja. Jag vill. Ja. Här, jag tänkte säga, ska jag ge er tips eller? Nej. Ja. Jag håller tipsen för mig själv. Det är du fick in den. Ja. Ja. Tredje slaget fick jag in den på. Nu ska jag flytta på mina slår. Ja, men. Ja, men allihopa får ju in på en gång. Jag hade jätteproblem med första gången jag körde det här. Ah. Vill vi se Emil? Jag riste ut om man ska slå så här. Oh, hur då? Ja, vad fan! Jag har ju fuskat. Jag har ju provat det här innan ju. Ja. Där fick du den. Jag har inte styr.
Över. Oj. Du skojar med mig. Nej, jag menar allvar, ja. Bra, kom igen. Kom igen. Jag kan bygga skydd här i vägen. Alltså, snälla någon. Ja, den här kan ju vara störande. Henke, akta på dig. Okej, det är Henke den andra. Ja, du har ju tills bollen går sönder. Jag har ju tills bollen går sönder. Ja, om man hamnar så där tycker jag faktiskt att man kan få sätta sig och köra den faktiskt. I alla fall hit, i alla fall. För det där blir ju annars, det blir utanför banan ju. Ja, det är ju som i vanlig golf, då får man ju faktiskt göra så. Ja, men det är helt pliktigt slag. Nu fick det igen. Nice. Jag siktade ju på flaggan jag sköt. Det var därför den kom så snett. Yes! Nice. Nice, bajs. Nej, tack. Den här... Jag tog en annan väg. Ja, jag har inte tänkt sådana saker. Jag tog också trappen. Jaha. Ja, det där går ju inte. Då får du plikta ett slag. Då får du åka igen och sätta ner den. Det här går inte att slå. Nej. Oj, ja. Du får plikta därifrån då. Det är ju lite bättre nästan. Åh, nej! Slå igen! Slå bäst en rulla, ju! Kan du göra. Jag trodde det var fusk. Nej! Eller, hur ska vi säga? Får man slå med den rullar? Slå på. Ja, man får slå på den här rullar. Vi bestämmer reglerna. Skit över han som... undrar vad han har satt för regler, han som gjort den. Ja. Jag undrar vem som vinner på det. Den går sönder nu. Och så åkte den iväg långt som fan. Ja, 8 slag sen går det sönder. Jag kommer inte riktigt ihåg hur fast kan man... Vad är det där för fusk? Ja, men jag fick ju lägga upp den när den åkte iväg. Den åkte ja, för utanför banan här fortsätter till nästa bana. Jaha. Nu går han ska ju ändå upp till... Ja, så. Nu är det nästa mans drakning. Jag provar det där knepet som är... Jag har ett knep. Mm-hmm. Kan vara jättedumt, det kan vara jätterätt. Vem får se. Det är ett slag kan jag slösa. Nej! Då får du ställa den i kanten där, precis som John gjorde. Det sista han åkte över. Oj, hej, åh. Ja, ta den typ. Tack. Så bara ta så du kan fortfarande slå, han springer roligt. Ja, jag tror jag kan slå på hon. Ja, den kan jag slå på hon. Ja, det har gått och plats. Hjälp till! Nej! Andra sidan nu. Nej, det var du, det var nära. Fastna i trappen. Ja, fastna i trappen? Jag måste gå upp. Jag ser ju. Åh! Ja, du kan få in den. Inte säkert. Det är sista slaget nu. Nej, då har nog ett slag till. Ja, ett slag till. Ja, vad fan. Ja. Så då. Ja, får jag testa då? Jag går upp till målet får vi se. I can stop being fucking. Nej, det var inte så man gjorde. Hur fan ska det vara man gjorde då? Nej, det var inte så man gjorde. Nej, men då vet jag det. Ja, slösa två slag. Jag vet inte om det finns en kni. Vänta! Du åker inte ner igen. Nej! Ja, då får jag hoppa in igen. Jaha, jag får köra en sådan. Woho! Flytta på det. Så ska jag. Här någonstans. Ja, det blir bra det. Nej! Upp där! Aj! Det här kommer aldrig gå. Nej. Ja, skit. Vart är nästan nu då? Ja, vi måste hoppa ner här. Henke, du ska hoppa ner i hålet här. Ja, visst va. Ja, jag skulle behöva göra det. Jag har bara 20 HP tack vare någon människa. Nämn inga namn.
Vad du pratar om. Den här blir ju lite knepigare. Hur fan man skulle göra, man skulle titta. Vi ska se när det kommer. Och så följer jag efter och tittar hur det går. Det går ja, som alltså på rädd. Fastna på kanten. Ja, då får du slå där du kan slå. Det är jättedåligt att de inte gjort lösning på det här problemet. Och det här var hans del 2, så han har ju en del 1 också. Jaha, ja. Ja, så det... Oh! Så nära! Åh! Oh, nej! Åh, oh, gud, vad irriterande. Åh! Jag säger det här... Jag tycker det här är ganska kul ändå. Jaha. What? Detta! Det är man skulle kunna kul. Ditt knep nu, Emil. Kunna mitt knep? Ja, så den inte studsar. Nej, nu går det åt helvete. När som. Jag var tvungen att dricka någonting, jag var så jäkla törstig. Ja, det är två slag kvar. Åh! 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 Slingen! Sönder han går sönder nu. Ja, vi säger att du fick den, för där kunde du inte ha missat ju. Ja, nej. Vill du inte, eller ska jag, eller? Ja, vänta, jag ska bort den från först. Ska jag köra? Ja, jag kör. Visst, jag kanske ska stå bakom när du slår. Nej, så slog jag fel. Och vad var det där för backspin? Jag har hämtat någonting att tugga på. Gör du det? Det här kommer att ta tid. Den här har jag inte listat ut hur man ska göra riktigt. Åh, vilken tur du har. Nej. Tur, skicklighet. Jag har gjort... Jag har så jäkla skicklighet i det här. Ja, snyggt. Du fick den rulla rakt, såg du det? Ja, jaha. Den rullar rakt. Men vad är det här nu då? Ja, det vet jag. Jag är redan färdig här borta, alltså. Mhm. Nämen. I the master. Ja, det är inte jag än. Nej! Nej! Ja, men det är den jag letade efter, om jag hade den. Jo, det hade jag! Ah, okej, Jonte, hur många slag har du kvar då? Du har 3 slag kvar. Ja. Nej. Det var synd. Ah, ja, det här. Ja, den här, ja. Okej, då ska ni, det är någon av er, jag har inte fått börja den här gången, han har inte fått börja. Det står, läs på sida först. Ja, if the baller respawns the wrong hole. Yay. Är det fusk egentligen? Vi får ska egentligen inte stå och titta då, för då får vi veta vilket som är rätt hål ju. Ja. Men det spelar ingen roll, för jag gör så här. Det där är rätt hål, ja. Nej, det gjorde jag inte. Ja, nu får du följa efter. Jaha. Efter det här så kör jag. Jag kan sitta på andra sidan. Jag kommer inte ut på andra. Ja, men jag har skickat över så du kan köpa... Du kan köpa Sig och kläderna. Åh, var den flög iväg då? Ja, sen är det bara Sig kvar då. Den åkte iväg som var Rock and roll. Alright. Jo. Ja, här. Ja, vänta! Ja, men snälla någon. Ja. Går det bra för dig, Jonte? Ja, men skojar du? Det fastnade bakom och jag kan inte gå ner utan att dö. Vad sönder den? Ja, men jag når den inte, nu. Så. Ja, nu kör jag. Ja, och just det, jag kan inte komma tillbaka. Nej, det var därför jag vill köra nu, för jag ska se... Det andra kör sen. Inte den andra. Ja, just det, var det här, ja. Det är liksom att... Nej. Mm. Min rullade ända längst bort. Det räknas här som utanför, eller? Det vet jag inte. Min åkte ända längst bort ifrån och jag slog därifrån. Det är utanför strålarna. Fast jag skulle bara kunna få åka. Bara fisa på den här. Det går ju liksom inte. Ja, det kan gå där. Ja. Det är väldigt osäkert. Yes! Enke! Enke!
Vilken av dem är det? Det är den vänstra. Den vänstra, jag berättade det för Jonte. Nej, jag slog det ju själv, jag upptäckte ja. Det. Ja. Du såg för att jag var på väg dit då. Jakta på mig. I can... Ah! Det fann inte mig bara. Ja, du kanske får i den. Nej. Och det där utanför så du får köra med den utanför lila stolarna. Hej. Men han vill verkligen inte. Ja, där kanske du kan få i den nu. Ja, ser lite bättre ut. Ah! Nej. Han stod utan ut ju. Kolla in den här nu. Den är sönder. Ja, jag förstod det. Men inte till mitt. Har ni bägge två redan kört? Ja. Det var ju sist. Aha. Oh. I can't stop feeling. Jalalalalalalala. Vart hamnar den? Åh, jag ska ner till det där jäkla hålet. Det här blir knepigt. Åh, hej! Nej. Det där kan ju inte ens räknas. Amen! Amen! Oj, oj, oj. Åh, shit. Tänk om jag åkte över. Åkte ut där, alltså. Ja, det trodde jag också. Inget bra där. Nej. Jag tycker inte om det här hålet. Prova det andra då. Ah, det är färdigt ändå så. Åh, jäklar vilket lag det blev där. Riktigt innan den åkte igen. Hur fick du uppe så högt? Ska jag berätta? Eller ska jag berätta? Jag tror jag kan gissa mig till. Henke, får jag testa för dig? Ja, se om jag inte lyckas så. Jo. Desto högre upp du siktar på bollen, desto högre upp kommer den. Jaha. Nu slår. Okej. Så när jag vill ha raka, då slår jag längst ner. Åh, oh, yes. Oj, nu ser jag inte hur... För då fick du i den redan, du var bättre än mig alltså. Ja. Tre slag. Och så kom Jonte i vägen. Ja, det var ju... Nej, det kan gå bra ändå. Ja, titta. Yes. Skott. Bästa hittills. Perfekt. Jag hoppar ner i hålet och då. Nej, gör jag inte. Okej. Kan du göra? Åh, det är en här. Vem? Någon jag måste bara kolla hur det ser ut. Ja, det är ingen fara, du ska bara rakt fram. Och ner där, ja. Nej. Då kör du igen. Kör tills du klarar den. Kör tills du ger upp. Nej, det kan... Ja, titta! Det där går. För du ska ner i hela huset, va? Du får det. Nej, du ska... Ja, ner här, ja. Åh! Tänk om han glider över. Ja, nu kommer det här. Den kan hinna gå sönder för dig, innan du är färdig. Jag vet inte riktigt hur de har tänkt här, för det är precis så att du måste klara det på stokaden. Slagen! Ja, den slagen. Den här ponnan är ju bara jobbig. Det är snart färdig. Nu ska jag bara ge hålet där. Ja, du kan nej, få den. Nej, den går sönder nu. Nej, ja. Jag säger det. Där är ju skitjävligt. Vänta på mig, Henke! Den där kan vi väl räkna ändå. Som att jag fick i den. Ja, för det var liksom ett dag ifrån. Ja. What? Kommer bollar flygande, men jag vill ju vara med. Du kastar bollar. Annars har jag haft den längre fram, den där klappningen. Vad är det här? Oh, jag har... Det var tredje, andra gången du åkte ner den nu. Fjärde. Det här var det. Fjärde. Nu. Fan.
Ja, vad fan? Sikta högt upp på den, så högt upp du kan på bollen. Där, oh, där ja! Vill jag lyssna på mina rådord till det lättare. Och så jag följer med ju. Åh, den här jobbiga banan. Den här enda banan som jag nästan tycker är lite väl jobbig. Oh. Nej. Santa Maria! Ja, jag gör så här. Hej då! Så, fick jag fullt liv igen. Jag tror på att jag bara hade 20 HP hela tiden. Så är jag. Nej! Jag skulle ju fint, jag är kameraman här. Det var det kul, kan man inte fiska som man kan säga first person. Det hade varit nice. Ja, det verkar ju schysst om du ska... Oh! Okej, okay, det var mitt fel. Nej, nu. Tacka. Håll avstånd. Avstånd från bollarna. Ja, här går det sönder. Jag säger det, den här är jättesvår tycker jag. Ja, man får inte göra ett enda fel. Nej, jag tror jag inte. Nej, de här jag inte klarade. Jag kom upp till slut. Jag gjorde det bara 3 gånger så jag inte höll ut med länge vad jag gjorde. Lyssnat. Koncentration. Nej, nej. Så nära. Ja, jag trodde den skulle åka i. Ja, jag trodde passningen också. Kameramannen Emil. Nej, men vad? Nej, men vad i? Men så kan du inte lägga det så där ditt förbannade boll. Gå sönder då, så jag nu skiter jag det här. Den här banan var ju för svår, det går ju. Åh helvete vad lång han var. Ja. Åh, I can't stop feeling. Gana! Nej. Jag kollade inte ens vad målet var. Aj, fy, det är en... Åh nej. Oj, oj. Nej! Åh oh, nej! Jag tog i för mycket. Nej, nej, nej! Det här var ingen rolig boll. Boll! Skärp dig, ge dig. Åh, kom igen! Åh, yes! Ja. Där ja. Ja, kan någon lyckas bättre med mig? Det måste ni kunna göra. När de är här så kan ni inte. Åh! Ja, oh, rakt i! Åh, oh, kolla här! Nästa nä. Rakt i! Fan! Nej, så åkte den ner här. Ja, alltså det går skit för mig alltså. Jag är från två sista. Jag har försökt igår så jag kan redan. Nej, men jag kommer ju inte ihåg. Minnet sviker vid åldern, du vet. Jag är ändå nästens bara. Åh! Oh. Ska man dit upp? Ja, man ska dit upp för det finns ingen väg. Oh shit. Åh nej, det här kan jag inte... Ja, det är om du ska backa i så fall. Jag kan ju köra till sidan och köra på de här ramperna, men det är ju stor chansning. Åh, oh, aj! Du, Jonte! Jag vet, Jonte! Ja. Let's kick it! Nej, nästan! Nej! Just nej! Ja, men det här kommer annars aldrig gå, alltså. Ja! Ja, ja! Oh. Vänta, hur kommer jag tillbaka då? Nej, jag inte, vänta! Ja, men får jag komma ut då? Men du kan ju dö i trappen. Ja, det kan jag ju fan göra. Okej, den hamnar typ här någonstans. Hur ska jag komma upp till trappen då? Får jag sitta kvar här i? Emil,
Yay! Åh, ja! Jäkla tur du har. Ja. Ta. Nej, du ska inte sitta i den där, för det var inget roligt. När man kom så där. Nej. Ja, du får köra tillbaka. Jag gjorde det åt så av tiden. Vi kör det här för att det ska vara roligt. Oh, yeah. Ja, Jonta fortsätter upp till nästa nivån. Nej, jag ville bara åka upp, för det såg så jävla kul ut. Ja, det var också. Men jag vill ju åka ner. Ja, den där hissen går bara uppåt. Läsa förnysningen, jäklar. Hej, du... jag vill sitta i. Fan. Kör tillbaka då. Nej. Ja, nu får han köra. Ja, men han har förkört. Ja, han har förkört. Men ska vi sitta i den där? Ja. I can stop in feeling. Men kom tillbaka då. Jaha. Awesome. Klubban. Klubban ska slå bollen. I bollen ska inte slå klubban. Och så bara. Tung! Oh. Ah, hej. Åh! Ja, tänk om du hade studsat nej. Överallt. Det var 3 slag kvar. Nej, den här var tydligen svår. Vänta. Jag vill sitta! Nej, det är... Han flyttar på er. Nej, vänta. Wiii! Det känns som bollet blir tyngre när någon sitter ner sån. Jo, kanske. Jag vet inte om det blir det. Nej. Det tror jag nog inte. Ja, men var still då! Jag sa ju det, var still då så jag kan träffa dig. Den här däremot, inte fanken. Jag tror man vill lite... Nej, du får komma tillbaka. Där. Jättebra. Jättebra där. Jättebra. Stå still. Nej! Nej. Jäklarna skitboll försvinner ifrån. Ja, men. Är du så smal är inte. Tack. Kom igen. Det här går. Nej. 3 slag kvar. 2 slag kvar. Nej, det är inte så. Next level. Åker vi upp tillsammans, det är mycket roligare än vad jag gör tillsammans. Tillsammans. Ja, den här, Henke, vad gör du? Det där räknades som ett slag för dig. Yes. Men det hjälper så att du måste springa igen här vägen för att komma dit. Ja, jag stannar kvar. Slockna i trappen, det är ju bara jag hemma. Jukster, skjuter du duvor eller? Skjuter du duvor eller? Han blir knäpp när man går som jag inte. Ja. Hur fan ska jag få i den här då? Konstiga ljud har ni väl hört talas om. Ja, yes, jag fick i den. Jag vet inte hur många slag, men det skiter jag i. Det kanske blir en extra lång video, för jag tror inte det är så många banor kvar. Då vi kör färdigt dem. Annars får jag klippa ner dem. Säger jag efter jag har innan jag klippt ner. Ja. Glöm inte gilla, dela, prenumerera och glöm inte klockan. Nej, ringklockan. Det är Jontes replik att säga ringklockan. Du glömmer alltid bort den. Ja, men det vet jag väl. Jag säger bara prenumerera och tumma upp. Ringklockan är ju viktig. Och glöm inte kommentera också. Ja, det ska vara snälla kommentarer. Ja, men det är fler och fler som börjar kommentera på videos. Jag tycker det är jättekul.
Det läser jag och jag svarar allt på alla. Just nu när jag är så liten kan jag ju alltid svara på allihopa. Jo. Det är väl om jag skulle få 1000 kommentarer per dag då skulle de bara, ja. Ja. Hur ska jag orka? Jag kan ju kolla men jag orkar inte, kanske inte svara på den där. Det är det samma fråga 10 gånger, bara drrrr. Ja. Kom igen! Åh! Nej! Amen. Vem är det som kör förresten? Det är Jonte. Jag. Det är Jonte. Det är Jonte, boy. Varför kan man inte flyga för? Det är inget flygspel. Det är, här är Fortnite. I can't believe I can touch the sky. Jag vill inte höra när jag sjunger. Nej, jag tänkte på tittarnas skull. Då kanske vi har kvar öronen. Ja, jag fick inte sjunga igår för dig. Fan, ja, jag skiter i det. Henke, det är din tur. Här är det god. Nej. Jag förstår inte vad de här vita är till för, om man ska på någon sätt kanske studsa på dem för att det ska vara lättare. Sikta så högt upp på när du kan. Ett förslag bara. Nej. Det... Alltså, varför studsar... Jag studsar precis på kanten så jag studsar tillbaka så han bromsar ju ner. Era får ju bara framåt. Vad det låter här? Åt! Sikta på mig, sikta på mig. Åh! Nej! Henke! Nej, jag trodde det skulle gå lättare då. Nej, jag flyttar på mig. Det kanske går sämre då. Nej, nej, stanna! Men nej, jag kan vara snäll nu. Alltså, jag behövde inte då ens. Så jäkla... Piss... Onödvändig... Jag heter det inte. Onödig, jag känner mig. Överflödig. Nej, men... Jag vill också komma upp. Ja, det går inte till av. Jo, det gör det. Ah, Vic, varför ställer jag mig inte här med detsamma för? Heja, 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 heja. Ja! Oh! Yes! Så yes! Är det, ja. Så svårt var det. Oh. Nu är det tyst, Jimmy. Den här, ja. Va? Här ska ni läsa. Stand behind the ball and look directly up. Ja, det var så man gjorde. Man gör så här. Och så tittar du, går du så nära. Och så tittar du upp där du blir skjuta. Så bara... Ja. Det var så här jag fick göra sist med. Men gud vad svårt det skulle vara den här gången då. Förra gången då träffade jag en gång upp och så. Då händer om jag sitter lite uppåt då. Oj, det kanske var lite. Okej, inte fullt uppåt som jag gör. Nej. Jag tror min, var tog min bort vägen? Den hamnade igen här borta. Åh, nej, nu står jag för nära. Och så här, måste jag plikta här. Nej. Nej! Ja, får jag börja om då? Jo. Oh. Ja, se om det går likadant när du sitter i. Annars så vet vi att det var ditt fel. Jo. Nej, men varför slår jag till den för? Ja, men snälla någon. Can you please... Men stå still, Jonte, du fuskar ju. Den var ju halvt utanför. Åh, den åkte över två nu. Ja, så han gjorde sitt för mig. Men den här var väldigt svårt. Du flyttade på det, det såg jag. Nej, det gjorde jag inte. Det där var nära. Jo. Ja, jag kan klara det. Nej, den kommer bara över en till. Ja, men shit. Hur fasen har jag tänkt på här då? Jag kan aldrig få över den på ett slag. Nej, jag kommer aldrig lyckas med.
den snuddade kanten. Nej. Skit. Henke, det får du köra. Jag skiter här nu. Jag har klarat det, men jag tycker det blir så tråkigt att titta på mig. Mm. Och du ska titta uppåt. Eller, inte rakt upp, men... Ja, den står för egentligen för nära man börjar egentligen. Emil, du borde sitta bästa kameravinkeln ju. Ja, jag får inte röra någonting. Det är just det som är svårt. Om vi gärna hjälpa till. Ja. Det får du köra ut lite, för jag körde ut åt dig där. Åh! Så nära, du nådde precis kanten. Om jag är rättare faktiskt när det är på ditt avstånd, för nu... Åh nej! Du träffar precis kanten där uppe. Vad gör du enkelt? Du blir så tyst. Jag fokuserar på golfbollen. Åh nej! Jag dog, jag hade. Ja, vänta, vi kan hjälpa oss åt. Åh ja! Nej, det är inget dans. Åh ja! Nej, det gick inte alls. Jag tänkte om jag skulle göra som jag gjorde första gången. Så ta upp och så sköt den en gång till. I luften. Men det gick inte. Aj! Men... det där är ju fusk! Åh! Jag såg du vilket slag jag gjorde? Åh. Fan! Jag kom på bästa grej man kan göra. Hej! Jag får bara rakt upp och rakt ner. Ja, jag kommer nöda kant och stötts ut. Ja. Nej! Så höll du fast den, din lilla grej. Nej, det gjorde jag inte. Jag släppte precis. Kick me in the ass! Tänk om jag inte skulle klara det här. Då är det. Ja, då måste jag försöka igen ju. Står du still nu? Ja, jag står still! Nej, jag ramlade ner! Ja, jag var precis på kanten, nästan. Ja, vänta där borta nu. Vänta, slå jag inte var på min kanten. Mål. Jag var på kanten. Och stickade kanten. Jag har 4 slag kvar. Okej. Okay. Sen is I breaking down. Vad hittar jag, Kobe? Nu vill jag inte sitta i länge för jag kan dö. I och för sig kanske det är bra. Ja, vilken fin putt! Jag vet inte vilken igen där jag bara skulle retas. Vadå? Emil vann, jag kom 2. Jag kom 3, men... vad i helvete. Men vadå, är fär... var det inte fler banor än så här? Jo. Tydligen inte. Ja, men... vadå, är det start? Jag vill ju se vad... easy look up, high short. Här står lite med hur man ska göra, tror jag. Vi ska stämma till det. Ja, vi kan göra sen. Ja, men det var väl allt för den här videon då. Jag får inte... vad hände där då? Så jag tar buggen genom här emellan, träna då? Nej. Bugg, kartskapet. Där har ni YouTubern som har gjort det här. Han... jaha, vad fan? Nej, men så tryck på... det var jag. Vem är det som trycker på knapparna? Det är ju jag själv. Det är bra. Här blev en lite längre video. Ni får inte glömma att tumma upp och prenumerera. Ja, glöm inte klockan. Ja, jag väntar för att han ska få säga det där. Och ja. Syns vi helt enkelt i nästa video. Ja, ja. Hej! Hej då!